哦，不错。Av våran pjäs. Där har vi en jävla stant. Ja, här är våran också. Jag också våran. Jag tar den då. Är det också våran? Man kostar en sån där. Gott är det? Gott. Väldigt gott. Gott. Ja, det är gott. Ska vi öppna den här pjäsen? Vänta, jag ska. Fort innan pjäs ska öppnas. Då öppnar vi den här bastanta pjäsen. Oh, det var en trevlighet. Trevligheten. Han tar pommes sen då. Vad är det? Pommes. Ah. Och det här ska jag och Martin dela på. Yeah. Vi säger lycka till på den då. Kan inte ens räkna om jag börjar. Ja, vi syns sen. Ja, då var det färdigkäkat då. Det är bara Toppa som kämpar på glassen. Vi får se en fin tur. Åh! Oh. Du! Tomt här! Tomt här! Är du mätt? Nej! Nej! Du har ju för fan en cheeseburger kvar! Jäkligt! Ja! Ja! Tär är mätt! Tomt mätt! En liter cola och en jävla bastant burgare! Och en bastant pommes på det också! Ja, det är det alltså! Jag är jättenöjd! Verkligen! Och de där grabbarna ser väldigt nöjda ut alltså! Sitter och pekar! Vi åker här istället. Va? Vi åker här istället. Åker vi här? Hej, Jocke! Hej! Nu cyklar vi tillbaka här. Ja, vi har varit på Donken. Vi ska tillbaka till Åka och Kåka. Shit alltså. Ja, åka till Kåka. Vi tar en annan väg tillbaka. Här kommer Enkan. Rasmus? Ja? Godära bedada. Inga pengar till Baga. Martin Baga, Martin Bedala. Ja. Och här. Vad dum det är! Jävla muppjävlar alltså! Ja men så här, vi ska åka tillbaka där och... Jag har cheeseburger i korgen. Ja, hur fan kommer det sig då? Ja men Martin har orkat inte i cheeseburger, han tänkte kasta den och då sa jag bara nej! Blir jag bommad nu eller? Akta, det kommer bitar än. Men om inte jag blir klippt. Det är jävligt hett att cykla. Visst är det? Det är nice. Det är nice, en hamburgare med majs. Nice, yeah. She's very nice. Yes, yes, yes. Yeah, sure. Ha, tillbaka till Kåka. Jävla idioti. Ska vi prova på den här Sprite Mint också? Ja. Hur fan kommer den smaka? Jag tror den kommer smaka skit. Ja, jag tror också det, men man får ju testa sig ja. Fram i bilen. Ja, men vi ska tillbaka till Kåka. Ja, nu är vi tillbaka till Kåka. Ja, tillbaka till Kåka. Nej. Han har spräckt kolan på vägen tillbaka. Men om inte jag blir klippt. Inte bra. Där borta har vi Langen. Behöver närma oss kåken. Lang! Tillbaka till kaka. Tillbaka till kaka. Nu lättar vi inte. Åh, ska åka. Här kommer Pärna. Jag skjuter dig. Jag skjuter dig! Han skjuter dig! Spray! Stå bara så här. Lang. Nej. Nej. Jättemärkligt. Jättemärkligt. Oj! Oj! Blir nu då, blir nu. I efterlyst, ikväll. Utgång! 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 Jävlar! Nej, det var en gång in. Aspes, vad ska vi? Vi ska utgång till klubbarna igen. På dagar i rad. Nu kör vi. Vad fan är det där? Vad har du gjort här då? Druckit grogg. Ja, trevligt. Trevlighet. Kommer definitivt att bli en mildare kväll förhoppningsvis. För min del i alla fall och för hans del. Vad säger du? Ja. Men det vet man inte. Det vet man inte. Det är trevlighet. Det får vi se nu. Nej, bak. Fan bort heller. Inga kackelacker. Ah, nej men nu får jag... Nej men det var ingen. Samma igen då. Samma grabb igen. Det är samma grabb. What up, what up, what up. Hello.
taxichaufför. What up? Yo. Ready? Yeah, let's go. Vad hände? Vi träffar på samma taxichaufför igen. Han fixar lite partymusik i taxin. Så gav han oss samma erbjudande som igår. Så vi kommer gå till samma bar. Vi kommer bli fucked igen. Yes, fucked igen. Yeah. Wait till you see the... No. Vår favorit, Martin, han ska ligga på trappan. Och du köper inte? Jag köper inte. Han köper inte. Shoulder and do the classic Zorba. Don't. Let's go.